Tack Peter och tack för välkomnandet. Förnekelse, ilska, förhandling, depression och acceptans. De fem stadierna är ursprungligen komna ur Elisabeth Kübler-Ross beskrivning av döende patienters process. När hon studerade cancerpatienter och hur de reagerade på att få besked om att de hade dödlig, obotlig cancer, så såg hon mönster i patienternas reaktioner. Lite kort beskrivet kunde första reaktionen på ett sådant besked vara: nej, det är inte sant. Det kan inte vara möjligt. Förnekelse. Ett sätt för individen att försöka skydda sig mot obehaglig och oönskad fakta. Så länge man inte erkänner problemet så finns det inte. Så övergår det i nästa stadium. Ilska, vrede och frustration som kan komma till uttryck på många olika sätt och i många olika situationer. Att vara arg kan också dölja rädsla som ligger under ytan. Så kommer vi till nästa fas, förhandling eller köpslående. Det är när den sjuke försöker hitta utvägar, helst snabba, enkla lösningar. Om jag bara får leva så lovar jag att... Och så försöker man blidka sin omgivning, läkare och kanske till och med Gud. När det här inte fungerar så inträder ett stadium som Elisabeth Kübler-Ross kallar depression. Patienten är ledsen, nedstämd, trött och kanske uppgiven. Och för att komma vidare till nästa stadium kan hen behöva hjälp att uttrycka sina känslor av sorg, rädsla och smärta. Och få möjlighet att bearbeta och försonas med att livet håller på att ta slut. När patienten når femte stadiet, acceptans, så är hen redo att möta döden. I bästa fall har den sjuke fått möjlighet att reda ut eventuella konflikter och ta farväl av nära och kära och kan lämna jordelivet utan oro och ångest. Att acceptera betyder inte att man behöver gilla det som har hänt, utan att man slutar kriga mot sanningen som man gör i stadiet av förnekelse. Elisabeth Kübler-Ross, Döden är livsviktig, är mitt första boktips, om ni inte redan har läst den. Ja, det finns ju också många exempel på när människor inte tar sig igenom stadierna utan fastnar, till exempel i förnekelse och ilska. Det blir en ond spiral som individen kan behöva hjälp med att ta sig ur. I annat fall kan de här människorna bli som mänskliga krutdurkar. Och det illustreras väldigt bra till exempel i filmen som jag såg här om kvällen, Manchester by the Sea. Det är också tips. Andra människor kommer inte igenom stadiet depression utan fastnar i lidande. Även här behövs någon eller något som fungerar som dörröppnare för att komma vidare till acceptans. De här stadierna ska man inte se som linjära, utan de blandas och hoppas över och kan också backa tillbaka till. Och det finns en rörelse i stadierna som, ja, processen skulle snarare kunna beskrivas som en spiral snarare än som en rak linje. Och det finns också individuella olikheter som gör att vissa människor tar olika lång tid på sig för att komma till slutet acceptans. Stadierna kan också användas för att visa på och förklara hur människor kan bearbeta och läkas när man har drabbats av sorg, till exempel vid nära anhörigs död. Och också för att förstå människors reaktioner på andra kriser, som till exempel klimatkrisen. Kanske sitter det någon här och lyssnar och reflekterar över att det finns ju fler beskrivningar av sorg- och läkeprocesser. Vår egen Johan Kullberg till exempel är ju känd för att ha beskrivit det här.
Och det är ju sant, och hans begrepp är inte helt olika från Kübler-Ross, så den är också tillämpbar. Men jag ska inte fördjupa mig så mycket mer i teorier, utan teorierna, de kan hjälpa oss att förstå olika företeelser. Men jag vill inte ha fokus på teori nu, utan jag vill beröra snarare än att intellektualisera. Och jag kommer att berätta min historia som handlar om sorg. Förlusten av två barn vid två olika tillfällen. Men det stannar inte där. Det handlar fortsättningsvis om vägen genom de fem stadierna. Från förnekelse till acceptans. Från förtvivlan till meningsfullhet. Eller som jag brukar beskriva processen, från kris till kraft. Som också är undertiteln på min bok, Läkeboken. Sorgbearbetning handlar alltså om en process. Och det tar tid. Det finns ingen quick fix. Men den är möjlig. Från kris till kraft. Är transformationen möjlig? Ja, svarade jag alldeles nyss. Det är möjligt att överleva. Att läkas och leva ett meningsfullt liv trots att vi har drabbats av svåra förluster. Och det är min förhoppning att jag kan bidra med och förmedla det hoppet till er som lyssnar här i salen och till er som lyssnar via länk. Så efter den inledningen vill jag hälsa er varmt välkomna till att lyssna. Och jag vill börja med att vidga begreppet sorg. Därefter berätta min historia. Och efter det fundera lite över vad som försvårar läkeprocessen. Slutligen någonting om vad som underlättar bearbetning. Och utmaningen för mig idag är att göra det här inom 60 minuter när jag vanligtvis har det här föreläsningen på hel eller halv dag. Alla människor vill må bra och vi drömmer om att göra upp planer, och de kan vara mer eller mindre konkreta, för hur vi leva våra liv och förverkliga våra drömmar. Men så inträffar något. Någonting som vi verkligen inte önskat. Vi drabbas av förluster av olika slag. Det kan vara dödsfall i den närmaste kretsen av släkt och vänner. Och vi förknippar ofta sorg just med döden som är oåterkallelig. Men sorg är också vårt sätt att reagera när vi drabbas av andra förluster. Till exempel relationer som går sönder, som vid en skilsmässa eller en separation. Många separationer är smärtsamma. Det finns kanske svek, lögner, otrohet med i bilden. Och det finns kanske lyckliga separationer också. Men det är alltid en förlust av drömmar, förhoppningar och förväntningar som fanns när den här relationen inleddes. Andra exempel på separationer kan vara när familjemedlemmar av en eller annan anledning säger upp bekantskapen till varann. Alltså förlust av viktiga relationer. Att växa upp i en dysfunktionell familj innebär stor risk att man förlorar sin barndom. Genom att inte få sina tidiga behov av exempelvis stöd, omsorg, uppmuntran, vägledning, bekräftelse och kanske brist i uttryck för kärlek. Det här är förluster som barnet växer upp med och som kommer att påverka hens liv i väldigt många aspekter. Så i den här bredare beskrivningen av vad sorg kan vara som reaktioner på förluster, så kan vi även räkna in till exempel barnlöshet, ofrivillig barnlöshet och missfall. Att sörja det liv som aldrig blev. En osynlig sorg. Att bli allvarligt sjuk. Förlusten av en frisk kropp. Att tvingas fly från sitt land innebär en mängd olika förluster, till exempel av identitet, trygghet, språk, kultur och socialt sammanhang. Klimatkrisen medför också många förluster. Förlusten av tron på det goda samhället och kanske uppgivenhet för framtiden. Och det finns många, många fler förluster. Men det viktiga är att tänka på att var och en har sin unika livshistoria
och möter sina förluster och känner sorg. Och vi ska inte jämföra sorg. Den som är drabbad har tolkningsföreträde. Och ingen annan har rätt att säga hur svår eller djup den här någon annans sorg är. Men vi kan när vi lyssnar på andra dela smärtan, förtvivlan och maktlösheten. För vi känner igen den ur vår egen livshistoria. Även om den innehåller helt andra förluster. Så kommer jag nu fram till min historia. Och ni kommer kanske känna igen stadierna här även om jag inte påpekar dem så tydligt. Vi väntar vårt första barn. Det är en naturlig graviditet. Och det är inte förrän i födelseögonblicket som vi förstår att det är någonting som är fel. Kalle föds med ett stort navelsträngsbråck som innebär att han har ingen hud över magen. Och det blir plötsligt så att barnmorskan tar vårt nyfödda barn och försvinner ut i ett annat rum och vi förstod inte vad som hade hänt. Hon kommer in och förklarar att det är beställt en ambulans och ambulanstransporten ska gå till Akademiska sjukhuset i Uppsala. Jag blir kvar på BB och står i fönstret och ser hur ambulansen åker iväg med mitt nyfödda barn. När jag kommer ner till Uppsala senare så är Kalle opererad och den operationen tycks ha gått bra. Han kan börja äta och tarmar och annat fungerar som det ska. Och Thomas och jag börjar och räkna med att snart får vi åka hem. Då kommer hjärtläkaren och lämnar oss beskedet att Kalle har ett allvarligt hjärtfel och vi ska ställa in oss på att stanna kvar på sjukhuset under ett antal veckor. Det ska göras fler undersökningar och man planerar att göra en mindre hjärtoperation för att underlätta syresättningen i blodet. Efter flera veckor får vi då åka hem och bli liksom föräldrar till vårt nyfödda barn. Men att ha ett hjärtsjukt barn var svårare än vad vi kunde tro. Han hade svårt att äta, svårt att sova och var enormt infektionskänslig. Så en minsta lilla förkylning innebar lunginflammation och det innebar alltid minst en vecka, kanske 10 dagar på vårt regionsjukhus i Sundsvall. Jag tror vi tillbringade mer tid på sjukhus än hemma. Men så fick vi då ett besked om att vi skulle få komma ner till Uppsala och utföra den slutgiltiga korrigerande operationen. Och det var goda prognoser och vi såg fram emot att komma ner och tänkte att vi skulle få åka hem sen med vårt friska barn. Operationen genomfördes och vi fick så småningom förklaringen till varför operationen lyckades men patienten dog. Trycket i lungorna hade stigit så mycket så det nyopererade hjärtat orkade inte pumpa emot. Vi fick ta avsked av Kalle i ett stort rum med 5-6 andra nyopererade patienter och sen fick vi åka hem. Jag minns att jag skrek till den här läkaren. Åk hem du till dina friska barn och din perfekta familj. Oss kunde i alla fall inte hjälpa. Vi skulle planera begravning. Vi hade många kamrater och vi trodde alla ville komma. Jag var fruktansvärt arg och besviken över att flera svek oss som jag tyckte. Och långt om senare så förstod jag att det var deras egen rädsla som hindrade dem från att komma på begravningen. Efter begravningen så åkte vi iväg. En resa. Det var en flykt. Vi behövde en paus. Och jag vet att jag gick omkring där på semesterbyn och fantiserade över att vi bara var på semester och när vi kom hem skulle allt vara som vanligt igen. Men vi kom hem och tvingades konfronteras med att livet var annorlunda och Kalle var borta för alltid. Och det här innebar även en identitetskris för mig. Jag tänkte, är jag mamma nu när jag inte har något barn? Jag hade 3 alternativ kom jag fram till. Jag kunde ta mitt liv, jag kunde bli psykiskt sjuk och omhändertagen. Eller jag kanske kunde bearbeta och komma vidare och få flera barn.
Och jag hade inte bestämt mig för vilket av alternativen jag skulle välja när jag upptäckte att jag var gravid igen. Och jag brukar tänka att det var livet som valde. De piller jag hade fått utskrivet, de slängde jag för ville ge så goda chanser som möjligt till det nya livet. Vi hade ju mött så enormt mycket många sjuka barn under alla dessa sjukhusvistelser. Så föds Maja och frisk, och det är nästan så att vi nästan inte tror det. Att vi kunde bli föräldrar till ett friskt barn. Och när hon var bara ett år så var det en till som knackade på. Och ytterligare en orolig graviditet så får vi ta emot en son. Och med två friska barn så bestämde vi att det var ju maximal tur och lycka. Pojken får heta Max. Så var det ju några år av ni vet, vardagligt slit som småbarnsföräldrar med jobb och dagis och barn och familj. Jag brukar säga, jag vet inte hur det gick till riktigt, men efter ett tag när vi hade hållit på både renovera hus och byggt om och målat och fixat och donat, så knackade på en till och så föddes Julia. Och då kändes det som att vår familj var liksom komplett. Och vi brukade gå till kyrkogården, till graven, och jag berättade att Kalle fanns i himlen, även om jag inte riktigt trodde på det då. Så gick åren, och det fanns en önskan, en dröm hos mig som jag ville uppfylla, och det var att skaffa en häst. Och mycket riktigt, vi köpte en ponny, vi byggde om i ladugården till två boxar. Vi stallade in vår häst där och en annan ponny fick plats i den andra. Och det här var goda dagar och det var roligt. Maja red och gick på ridskola, men Max, han var mest intresserad av fotboll. En dag sa Max, när jag blir stor, då tänker jag bli fotbollsproffs och jag ska hjälpa fattiga barn i Brasilien. Jag tyckte det där var en liten gullig historia, och det skulle sen visa sig att det nästan blev sant. Så kunde vi väl aldrig tro att det väntade en ny katastrof om hörnet. En sen eftermiddag i november för många år sedan så ska Max och jag ta in hästarna. Vi gjorde som vi alltid hade gjort. Förberedde i stallet med hö och kraftfoder och tände upp på stallbacken och tog grimmer och grimskaft och gick ut i hagen och skulle hämta in hästarna. Och jag tittade på Max, 7,5 år. Han var så fin i sina nya kängor och vinteroverall. Och istället för att gå in och titta på fotboll eller göra något, så var han med mig och skulle ta in hästarna. Och jag tittade på honom och genomfors av en våg av oerhörd kärlek och ömhet för den här 7-åringen. Och så sa jag till Max, men tänk Max vad du är duktig. Och sekunderna därefter så ser jag hur hästen som han leder, den här inhysta ponnyn, snor på rumpan, sparkar Max och det tar i tinningen. Max sjunker ner där framför mig och jag förstår att det är allvarligt. Och jag skriker och försöker... Jag förstår när jag tittar på honom att han är medvetslös och försöker bära honom så försiktigt som möjligt in i huset, och det är bara kanske 20 meter. Jag ringer ambulans och skriker att det har hänt något fruktansvärt, och så ger jag en vägbeskrivning och känner att Max andas inte, men han har puls. Så jag ger honom konstgjord andning och tycker att det tar en evighet innan ambulansen kommer, men egentligen så tog det bara några minuter. Och när ambulanspersonalen kommer och jag ser hur allvarliga de är, så förstår jag att det är så allvarligt som jag tror, samtidigt som jag vägrar att ta in det. Jag ringde också till Thomas som var på dagis med de andra barna och till mina föräldrar, och snart är det fullt kaos där på gården hemma hos oss. Och så åker ambulansen. Thomas åker efter i våran bil och jag och pappa åker i hans bil och mamma tar hand om flickorna. Och det är upprorstämning och kaos.
Och vi åker till Sundsvalls sjukhus, egentligen nästan bara för att vända. För de säger i Sundsvall att vi måste till Umeå. Det finns ingenting de kan göra i Sundsvall. Och vi kommer upp till Umeå mitt i natten. Bara för att veta att Max har klarat transporten. Och det är allvarligt. Vi får en madrass och en sömntablett. Och sen nästa morgon när jag vaknar, då tänker jag, det här var väl bara en mardröm? Nej, det var sant. Så får vi då träffa läkare och annan personal. Och någon dag senare får vi också konstaterat att Max är hjärndöd. Flickorna kommer upp, våra föräldrar kommer upp, gudmor och gudfar kommer upp. Och vi är snart 12 personer inne där i Max lilla rum. Och flickorna lägger sig på varsin sida om Max. Maja är 9, Julia är 3 och mitt emellan dem ligger Max. Och han har inga yttre skador. Han ser ut som att han sover. Och han är ju kopplad till respirator och andra apparater. Och medicineras för att hålla blodtryck och sånt igång. Men egentligen så är han ju död. Vi får också en fråga om donation. Och vet ni vad? Hade det varit 10 år tidigare när hade en hjärt-lungtransplantation kunnat rädda Kalles liv kanske? Och nu får vi frågan om vi är beredda att donera organ från Max. Och vet ni, jag säger nej. Mitt vackra barn ska få dö hel. Och sen skäms jag över min reaktion. Och den här kloka läkaren säger, ta en liten stund och fundera. Och så säger vi till varann, Thomas och jag, vad skulle Max ha sagt? Han som var en sån generös person. Så när läkaren kommer tillbaka så säger vi okej, okay, vi går med på donation. Och då säger han, tack för erbjudandet. Men vi har haft överläggningar nu, jag och de andra läkarna. Och vi kommer inte att öppna. Och hänvisningen var att Max hade haft ett hjärtstillestånd i ambulansen. Och så säger han så här. Vi håller oss till våra etiska regler och principer. Så vi tackar för ert erbjudande, men vi säger nej. Vi öppnar inte en patient bara för att se om organ är okej. Och det kändes som en väldig trygghet att veta att man höll sig till sina etiska principer. En annan sån här otroligt fantastisk person som vi fick möta på sjukhuset var en manlig sjuksköterska som hade nattpass. Sista morgonen när jag kom in till Max, då satt han på sängen och kammade Max hår. När jag kom in och klockan var kanske 5 på morgonen, och så tittar han upp, den här mannen, och så säger han till mig, ja, han såg så rufsig ut i hår. Jag tyckte jag måste snygga till han lite grann. Och så fanns det med mänsklig kärlek som vi fick ta del av. Så fick vi då se, sitta vid Max säng och se hur hjärtslagen blev svagare och svagare. Och det var som en déjà vu från när Kalle hade dött 10 år tidigare. Och jag tänkte, hur ska vi klara det här? Och jag tittade på flickorna som låg där på varsin sida och Max. Jag fick veta att de hade pratat mycket med honom, men jag vet fortfarande inte om vad. Säkert var det viktigt. Och när hjärtat sluta slå så fick vi en lång stund att ta farväl, och vi fick ett otroligt fint bemötande av personalen, och sen fick vi åka hem och möta det faktum att hela hemstaden Härnösand var som i förstämning. Vi hade inte förstått att alla kände till det via tv och radio och så vidare. Så när vi kom hem stod det varm middagsmat färdig så vi kunde ta del av. Och därefter kom det en ström av små grupper med vänner och kompisar som hjälpte oss med nästan allting. En oerhört stöd i en jättesvår situation. Thomas bestämde sig för att göra kistan. Jag målade den. Sen fick vi hjälp av en man som jobbar i transportbranschen att åka upp till Umeå och hämta Max kropp. Vi klädde Max i hans fotbollsdress, Romario-dressen. Och sen fick vi transportera
Max kropp i den här fina kistan till kyrkogårdens förvaring. Och sen skulle vi då planera för begravningen. Och vi bestämde oss, tack vare det stöd vi hade av så många vänner och släktingar, att vi skulle göra så mycket som möjligt på egen hand. Så fick vi stöta på många svårigheter. Jag kan inte gå in på alla. Och alla svårigheter löste sig som av små mirakler. Så var det då dags för begravning. Och vi hade fått hjälp av musiker med musik och florister med och dekorationer och av kompisar med olika saker som skulle ske efteråt. En vän som vi inte visste vi hade dök upp och sa: jag är präst. Jag hjälper er gärna att ha den här begravningsceremonin. Och vi sa ja tack till även till det. Det var en svår dag, men det var samtidigt en viktig dag. Hela domkyrkan i Härnösand var fylld till bredden. Och flera små pojkar kom i sina fotbollsdressar och tog farväl av sin vän. Strax innan begravningen så valde vi i familjen att öppna locket. Flickorna ville se Max igen. Vi hade, när vi var i Umeå, lagt ner nalle, fotboll, fotografier och även Max tandborste. Och när Julia, 3 år, fick se att det låg en tandborste i kistan så sa hon storökt till mig: men mamma, tror du verkligen att man måste borsta tänderna i himlen? Sen gick tiden och det var resten av livet utan Max. Så dök det upp en möjlighet att få komma till en terapeut som vi kände förtroende för. Och när vi hade berättat vår historia och han lyssnade som ett proffs, så sa han så här: låt sorgen visa vägen. Följ med. Kämpa inte emot. Och det där blev ett mantra, att inte kämpa emot utan att leva i sorgens olika rörelser. Sen fick vi fortsätta i en utbildning där han var rektor och lärare. Och som byggde på de 12 stegen som ni kanske känner igen från det så kallade Minnesota-programmet. Det var egentligen en utbildning till att bli addiktolog och terapeut. Men vi gick där för att få fortsätta vår bearbetning. Där i gruppen fick vi dela sorgen. Vi fick lyssna på andra. Och där föddes hoppet och tron på att livet kan återerövras. Och hittade kraft i så kallade andliga principer. Inte minst i förlåtelse. Jag fick hjälp att förlåta mig själv att jag inte kunde skydda Max när han blev sparkad av vår ponny. Den andra ponnyn. Vi började tro på livet igen. Och när rädslan avtog så började längtan efter liv att växa. Och då började också växa liv i mig. Så när jag var 43 år så fick vi ta emot ytterligare ett barn. Och jag visste ju sedan tidigare att ett barn inte kan ersätta ett annat. Men det var ändå som att en dörr stängs och en annan dörr öppnades. Och det var att få ta emot väldigt mycket kärlek igen. En liten kompis till Max som jag har följt under årens lopp. Hon kom hem en dag till mig och så sa hon så här: ja du Sara, du har 3 barn här hemma. Men du har 5 barn i ditt hjärta. Tänk så mycket klokheter vi kan höra utav våra barn. Vi kom också på att vi skulle samla in pengar till SOS barnbyar för att förverkliga Max dröm om att bli hjälte i Brasilien. Så att vi kunde samla in pengar via auktioner och loppmarknader och förverkliga hans dröm på så vis. Och vi har fått bevis för och fått se hur barn i världen som har varit övergivna har fått en ny chans. Och vi har också haft möjlighet att åka, inte minst till Brasilien,
och vara på plats och se hur fantastiskt det kan vara med den hjälp som man kan ge. Vi fick komma till Brasilien tack vare försäkringspengar från Max Eriksson. Det hade gått 5 år efter olyckan. Och en dag när jag kom hem från jobbet sa Thomas: jag har gjort en preliminärbokning till Brasilien. Det kostar bara 22 500 för oss alla fem. Och Nora var 1,5 år och liten. Och jag tänkte oj, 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 så svårt det ska bli att resa så långt. Och jag började bygga upp en katastrofrädsla för allt vad som skulle kunna hända. Och så öppnar jag dagens post och tar fram ett kuvert med en avi. Och där står det försäkringspengar från Max Eriksson. 22 500 kronor. Vi åkte. Det var vårt livsresa. Och när vi kom hem igen så hade det hänt väldigt mycket med vår läkekraft. Den livsenergi och kärlek och framtidstro som vi fick möta där packade jag med mig i de här tomma resväskorna där vi hade haft fotbollströjor och skor och bollar som vi hade lämnat där på barnbyn. Ja. Så gick tiden. Åren går. Det inträffar nya saker. Det fanns en längtan efter att göra någonting meningsfullt av allt det här vi hade varit med om. Jag kände en längtan efter att hjälpa andra som satt fast i lidande eller som drabbats av sorger och svårigheter. Och så kom det till mig att jag skulle starta ett företag som skulle heta Ork-idé. Idéer om att orka. Och där startade också då en lång ny karriär med utbildningar och så vidare. Och det företaget jobbar jag fortfarande med. Även om jag nu har nått pensionsålder så finns det ändå en del uppdrag kvar. Till exempel att få komma hit till Järna och föreläsa, som jag är jätteglad för att få göra. Idag är mina döttrar vuxna med råge och jag har 2 barnbarn. Jag är som sagt pensionär med lite uppdrag. Jag har också spårat in på att jobba som officiant när jag tycker det här med begravningar är så oerhört viktigt. Att de ceremonierna får bli personliga och vackra. Jag har också kommit till insikt om att det kanske är så att det finns någonting mer än det som är fysiskt och påtagligt. Kanske är det så att själen överlever kroppen. Jag vill tro det. Och ibland får jag frågan när jag har haft grupper och föreläsningar och samtal. Och jag säger ja, jag tror att det är så. Att det finns ett liv efter döden. Men det kanske allra viktigaste, det är ju att vi faktiskt vet att vi har ett liv före döden. Att vi kan göra något gott av de dagar vi har som vi trampar runt här på jorden. Och att försöka förverkliga de drömmar vi har som vi började föreläsningen med. Hur kommer det sig då att vi har så dålig beredskap när det händer saker, såna här stora omvälvande saker i livet? Det är ju ingen som har dispens mot att drabbas av en eller flera förluster under sitt liv. Ja, egentligen är det ju faktiskt så att en enda sak kan vi vara säkra på. Och det är ju att livet kommer att ta slut en dag. Men vi vet ju inte när eller under vilka omständigheter. Och i det perspektivet så är ju vi människor maktlösa. Och det vill vi inte vara, för vi vill ha kontroll. Och vi lever i ett samhälle där kontroll också premieras. Vi lever i ett sekulärt samhälle som är väldigt individualistiskt. Sekulärt i den betydelsen att kyrkan har väldigt lite inflytande på vårt vardagsliv. Och individualistiskt också ganska ensamt. Det finns otroligt många ensamhushåll i Sverige. Det finns också en rädsla för existentiella frågor. De frågor som handlar om livet, döden, Gud och kärleken.
I vår kultur premieras istället självkontroll, behärskning och beslutsamhet och självständighet. Och vi förväntas att prestera, vi vill vara starka och inte verka svaga och sårbara. Och det ska gå fort och komma tillbaka och vara som vanligt. Men läkeprocessen tar som sagt tid. Och de som sörjer kanske inte kan, vill eller törs uttrycka hur de egentligen mår. Och det finns risk att den som har drabbats lägger locket på sorgen och anpassar sig efter omgivningens förväntningar. Ångest smittar. Och omgivningen vill inte påminnas om egna obearbetade sorger. Och det här försvårar naturligtvis en naturlig process till läkning. Många sörjande berättar också om hur de bemöts med tips och råd som kan vara välvilliga men som är kontraproduktiva. Man får höra, var inte ledsen, ersätt förlusten, var duktig, var stark för någon annans skull. Sörj i ensamhet, låt inte din sorg gå ut över din familj, tänk på något roligt, håll dig ständigt sysselsatt. Och de här uppmaningarna, de fungerar inte. Men vad gör man då när man lider? Många söker smärtlindring och tröst i alkohol, läkemedel, socker, mat eller i andra sätt där vi stimulerar hjärnans belöningscentrum som till exempel spel, shopping, träning. Och i det som vi i vardagligt tal brukar kalla för arbetsnarkomani. Det ger tillfällig lättnad. Men det försenar den naturliga läkningen. Och det finns också en uppenbar risk att fastna i ett beroende. Så vad fungerar då? Ja, kort sagt. Tillåt dig att känna sorgen. Uttryck den och dela den med andra människor. Undvik isolering och ensamhet. Släpp in andra människor. Men välj med omsorg vilka du öppnar dig för. Tillåt dig också stunder av lättnad. Kanske till och med glädje. Jag brukar kalla det att sörja randigt. Alltså varva med att trycka ut känslor av sorg med den lättnad som följer efteråt. Och så kan vi få en stunds lättnad. Och med tiden så kommer de mörka penseldragen av sorg och förtvivlan att minska i omfång. Och de vita ränderna av glädje och meningsfullhet kommer att öka. Ja, kris betyder vändpunkt. Och säkert har ni hört att det kinesiska tecknet för kris betyder både fara och möjlighet. Vad är det då som avgör vilken väg som den drabbade väljer? Vad kan behövas för övergången från depression till nästa stadium, acceptans? Någon som lyssnar. Det magiska lyssnandet är en dörröppnare. Det kan vara en vän, en terapeut eller kanske en sorgegrupp med andra drabbade. Och där föds hopp. Och hoppet är en bro som möjliggör övergång från depression till acceptans. Så börja tro att det finns något eller någon som kan hjälpa dig. Även musik, naturupplevelser, poesi, konst, film, skönlitteratur kan ge hopp. 4 enkla rader av Thomas Tranströmer hjälpte mig när jag var deprimerad och vilsen över bron. Det finns i skogen. En oväntad glänta som bara kan hittas av den som har gått vilse.
Jag tänkte, jag vill hitta till den där gläntan. Jag vill till det där ljuset. Och då behöver jag kliva upp, gå ut och ta del i livet. När ett litet frö av hopp börjar gro hos den som är deprimerad kan alltså övergången till acceptans och nyorientering möjliggöras. Och det finns fler sådana här läkande principer som man kan tillämpa i syfte att både läkas och öka sin livskvalitet. Läkande faktorer säger jag, men man kan också kalla dem andliga principer eller kanske kostnadsfria kraftkällor. Jag nämnde hopp som en dörröppnare. Och fler exempel är förlåtelse, gemenskap, kärlek, medkänsla, mod, tacksamhet, tillit, tro, ärlighet, ödmjukhet, öppenhet. Och det finns ännu fler. De här vackra orden är mer än bara ord. De fungerar alltså som kraftkällor när vi väljer att tillämpa dem i handling. Tänk vilken kraft det finns i förlåtelse. Det har nog alla här fått känna av, åtminstone någon gång. Eller den kraft som finns i kärlek. Det viktiga i det här sammanhanget är att det är den drabbade själv som väljer den här vägen. Precis som i det kinesiska tecknet. Och det enda som krävs, det enda pris det har, det är villighet. En fin läsupplevelse fick jag när jag läste Tisdagarna med Morri. Och om ni inte har läst den så är det dagens andra boktips. Där står det på ett ställe. Döden är slutet på ett liv. Men inte på en relation. Låt upplevelsen genomtränga dig totalt. Överlämna dig åt sorgen. Därefter är du i stånd att lämna den. Det viktigaste i livet är att ge kärlek och släppa in den. Många av oss är rädda för att inte förtjäna den. Vi kan också vara rädda att den gör oss svaga. Men kärleken vinner alltid. När vi börjar acceptera det vi inte kan förändra öppnas alltså möjligheter. Det kan vara fördjupad kärlek, ny vänskap, nya intressen, kanske motivation att gå en kurs, börja nytt jobb. Man får ett större känslomässigt register och längtan efter mera liv. Kort sagt, för att använda då Johan Kullbergs begrepp, nyorientering. Ja, slutligen, apropå lyssnandets magi, så vill jag avsluta med dikten Lyssna. När jag ber dig lyssna på mig och du börjar ge mig råd, så har du inte gjort det jag bad dig om. När jag ber dig lyssna på mig och du börjar berätta för mig varför jag inte borde känna så, trampar du på mina känslor. När jag ber dig lyssna på mig och du känner att du måste göra något för att lösa mina problem, då har du svikit mig. Hur konstigt det än kan verka. Lyssna. Allt jag bad dig om var att du lyssnar, inte pratar eller gör. Bara hör på mig. Och jag klarar mig själv. Jag är inte hjälplös. Kanske modfälld och bristfällig, men inte hjälplös.
När du gör något för mig som jag kan och behöver göra själv, så bidrar du till min svaghet. Men när du accepterar att jag känner vad jag känner, oavsett hur irrationellt det är, så kan jag sluta försöka övertyga dig och börja arbetet med att förstå vad som ligger bakom denna känsla. Och när det arbetet är klart, då är svaren uppenbara och jag behöver inte längre några råd. Tack för att ni lyssnat. Och kanske har jag lyckats så något frö av hopp. Och i så fall så var det värt allt, den här föreläsningen för mig. Jag ser också att jag klarade tidsmarginalen. Det finns 10 minuter kvar. Så är det någon som vill säga eller kommentera eller fråga något, så har vi en liten stund till det. Jag skulle ju kunna göra så här också, att jag sent omsider presenterar de här två pojkarna som föreläsningen har handlat om. Kalle, 1,5 år. Det här är sista bilden på Kalle. Min man Thomas fotade jättemycket nere i Uppsala för att kunna visa Kalle sen när han blev större vad han hade varit med om. Och när vi skulle framkalla de där bilderna, så visade det sig att inte en enda bild hade blivit någonting. Vi kompenserades med nya tomma filmrullar, men det kändes ju inte som någon riktigt bra kompensation. Men så kom det ett brev på posten med den här bilden. Och när vi betraktar den, och det här är sista bilden på Kalle innan vi åker till Akademiska sjukhuset, så ser det ut som att Kalle är på väg till himlen. Och vi kallar den här för Kalles himmelsfärd. Det här är Max i sin Romario-dress som han är begravd i. Han har riktigt svung i steget, och det här är inte på Campo de Fotboll Max Eriksson i Brasilien, utan det här är på våran egen lilla fotbollsplan hemma på gården. Så fick de också presenteras. Så jag tackar en gång till. Och förresten, om det är någon som är intresserad av läkeboken, så finns det några exemplar här som går att köpa. De kostar 175 kronor idag. Det finns också några visitkort om det är någon som känner att ni vill höra av er på något sätt. Mail, sms eller så. Och sen får ni ytterligare en liten längre paus. Jag vet inte om jag, Peter eller Jakob skulle säga något.